Fredrik Kempe. Ja, du Liam. Du lyckas verkligen skapa... Yeah. Härligt! Publiken goes berserk in the studio. Nej, men alltså, du skapar ju verkligen ett magiskt moment här för oss. Och Queens får dessutom en hel del av den där fantastiska falsetten. Jag kände att tårnerven började rycka i hans ögonvrådar när tack du för det. Satte igång med det. Ja, återigen så vill jag bara avsluta med att påminna om vilken otrolig idolresa du har gjort. Du har gått från att i stort sett inte få fram ett ljud, inte komma ihåg en textrad, till det här. Alltså, det är inte bara tårarna som kom nästan. Alltså, det är gåshuden kom tillbaks. Och det, alltså, du är otrolig. Och det var väldigt, väldigt fint. Och jag tänker säga två saker som jag har sagt förut, men jag tycker det är värt att repetera. En, att du har en otrolig förmåga att bevara Liam i det hela. Även när du gör en klassisk låt så känner man alltid din personlighet. Och det är så grymt, tycker jag. Det andra är den här falsetten. Keep tack using it. You're gonna melt the North Pole with that, bro. Sista grejen. Att min farsa säger alltid, if you can see it, you can be it. Jag känner verkligen från hjärtat att du har visualiserat Globen. Och jag hoppas att vi ser dig där. Rösta! Ja, Liam, du fick den här låten för att glänsa och som du glänser. Det här är din bästa prestation så här långt i Idol. Verkligen. Men det finns ett problem här. Wait for it. Alltså, jag har ju nu bokat på Oscar till bröllopet. Skulle du kunna tänka dig att vara reserv ifall den här förkylningen hänger kvar eller så? Ja, självklart. Thanks so much.